Ulla, red, Hej allihopa! Det här var tillbaka med Ullared Howl. Så jag hade tänkt att jag kör igång. Så, först har jag köpt de här tofsarna. Som är lite alla möjliga olika färger. De är också jättefina. De här. Fast de var inte så bra. De pajade typ direkt. Eller en har redan pajat. Så de var inte jättebra om man säger så. Sen köpte jag såna här. Och jag har ett i håret. Det var ett blått som den. Så jag köpte såna här. Tyckte de var jättefina. Sedan till borsta. Så köpte jag den här. Så här. Så gör man så. Så kommer det en rouge eller puderborste. Det går att använda den till både och. Den är jättebrajsig. Sedan köpte jag två sådana här. För typ 6 kronor styck. Och de är inte exakt lika. Den här är lite smalare. Och så har jag köpt två ansiktsmasker som jag hade tänkt att jag skulle prova. Jag har aldrig provat en ansiktsmask förut. Så det ska bli ganska kul. Och här är då den andra med choklad. Eller hot chocolate. Yeah. Och så köpte jag en sån här liten pincett. Så det ska bli lättare att sätta på mina läskonfransar. Den kostar inte mer än 5 kronor tror jag. Och så köpte jag en concealer. Som jag har faktiskt testat den. Och den är väldigt bra. Den är jättekletig. Den är väldigt bra faktiskt. Så det är en väldigt bra concealer. Och den kostar ungefär 35 kronor tror jag. Och så köpte jag de här ögonskuggorna. Och så här ser den ut inuti. Så har den en liten borste i här. Som har en borste. En liten snedskuren. Och en sån här. Och de är väldigt fina. Det här är vit, silver, lite beige, brun. Svart, mörkare svart. Nej, den där är nog rosa. Den här är lite grå. Så ser den ut. Och det var allting jag köpte på Ullared faktiskt. Så. Hej Sverige, leverpastej! Nej, jag ska bara. Hejdå!